Thank you.
Ja, komm her. Ja. Komm her. Ja, ja, komm her. Ja, komm her. Kom igen nu! Kom igen Viktor! Det här ska jag Thomas! Ja Thomas, det är med! Kom igen! Ja då! Härligt! Lugnt och fint nu. Trycket på hela foten. Kom igen nu. Ja då, håll den, håll den, håll den. Bra, så ja. Härligt. Ja då, så ja. Kom igen, kom igen! Så! Du under snön. Sätt upp.
Håll i. Ja, kom igen. Ja, kom igen nu. Enkelt. Ja, kom igen. Ja. Åker vi. Oj, oj, oj. Ner, ner. Ner. Ja, kom igen. Kom igen. Hallå. Här ska du ha det. Kom igen nu. Ja, lika fint. Bra på. Thank you.
kom igen nu. Kom igen, Annika. Bra, ja. Så är jag, snyggt. Kom igen. Kom igen nu! Kliv fram ordentligt nu! Håll den! Håll den! Håll den! Aggressiv. Ja! Ja! Wow!
Thomas. Håll den. Ner. Bra. Snygg vändning. Kom igen nu. Rakt upp. Håll den. Kliv fram ordentligt nu, Alex. Rakt upp. Kom igen nu. Aggressivt. Där, ja, bra. Kom igen i farten nu. Ja, kom igen nu. Kom igen nu. Vilken fin vändning. Kom igen. Jesper. Oj, vad lätt. Kliv fram ordentligt nu. Oj. Ner. Kör vi. Kom igen nu! Kom igen! Bra vändning! Oh, igen. Jättebra! Kliv fram ordentligt nu! Kom igen nu! Kom igen! Bra! Håll den! Håll den! Bra! Kom igen nu! Oj, vad lätt! Kliv fram ordentligt! Håll den! Håll den! Härligt! Kom igen, hastigheten. Hålla mot. Gång in när ni kommer. Yeah.
Rakt upp!